Ronja! Du är ett åsknadsbarn. Ett vittrenadsbarn. Det är dags. Vi måste släppa henne lös. Ett öga mot skyn. Ett öga mot skyn. Det finns mycket du måste akta dig för. Men det märker du. Det är inte bara saker där ute i skogen som kan skada den. Du är lagen. Hejda de där satans mattis och borka rövarna genast. Annars hittar jag någon annan som gör det. Släpp allt ni bär på. Det tar vi hand om. Borka svin! Håll dig borta från henne. Matti skulle bli rasande om han visste att du ens tänkte tanken. Ja du Mattis. Det var ett tag sedan. Min far var rövarhövding. Som min farfar och hans far. Och det kommer också bli en dag. Bli som du. Aldrig i livet. Hon sitter fast i taket. Varför gör hon så här?